Att drabbas av demens är en personlig tragedi, men nu har forskare egentligen kommit på en enkel lösning för att få ner antalet som drabbas. Sluta spela fotboll. Professionella fotbollsspelare löper 3,5 gånger större risk än andra att utveckla demens. Overkligt stor fotboll, uppenbarligen trickfilmen. Men de är mycket mindre. Men det är alltså att nicka som är det farliga. Forskningen visar att varje nick innebär slitage på din hjärna. Så när Helsingborg möter Malmö och på ren tur lyckas nicka in ett tröstmål så jublar hela läktaren helsingborgarna för att de för en gång skulle lyckas göra mål och MFF-fansen för att en helsingborgare tog ett steg närmare en svår hjärnskada. Men, tack. Vad är det som händer i huvudet när man nickar en boll? Det är egentligen ganska enkel biomekanik här. Så om man får en smäll mot huvudet så att huvudet skakar till så kommer hjärnan att röra sig inne i skallen och då kommer det uppstå slitningsskador inne i hjärnan och då går nervcellsutskott av. Det är något skumt med den där mannen. Är han utklädd på något vis? Känner ni igen honom? Jag ska ge en ledtråd. Han har inte bytt namn. Det där är Henrik Zetterberg. Ishockeyspelaren Henrik Zetterberg. Det måste vara. Det är han. Han vill att folk ska sluta hålla på med fotboll och börja med ishockey. Och därför har han satt på sig sitt lösskägg. Men han glömde byta namn. Hallå i studion. Hallå. Är det någon i studion? Hallå i studion. Som ni ser är jag professor med skägg och glasögon och sådana grejer. Jag vill lägga fram ny forskning. Att man får demens av fotboll. Spela hockey istället. Jaha, och vad heter du? Henrik Zetterberg. Som hockeyspelaren? Nej. Men varför har du hjälm? Rädd för boll. Du har prislappen kvar i skägget. Busted. Busted. Men, vi som inte är forskare har sett de här tecknen på fotbollsdemens redan tidigare. Så Durmaz var där? Yes. You're 100% sure? Yes. I didn't see him. Yes. Okay. But I didn't see him, so... No further questions, Your Honor.